Gå inte in så nära. Rör dig Enis, rör dig! Var inte för nära Enis. Ja, rör dig Enis, rör dig, bra! Ja, bra! Bra! Bra Enis! Och sen ut! Ja! Och sen ut Enis! Kom igen Enis! Rör dig Enis, rör dig man! Ja! Ja, bra! Och sen undan Enis! Bra Enis! Härligt Enis! Dra han nu! Enis, slappna av nu! Snabba men inte hålla, snabba! Det är riktigt konstiga handdomare. Kör nu Enis! Bra Enis! Ja! Bra där! Var smart Enis! Bra Enis! Kroppen också Enis! Kroppen! Ja, ja! Fortsätt mannen! Fortsätt Enis! Stå inte där och häng! Förlåt dig, förlåt. Bra! Enis, stå Okej, inte ut. kvar! Enis, slå och sen rör på dig! Ja, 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 ja! Ja! Ja, kom igen! Ja, bra domare! Smoken Enis! Ge mannen!